Hej och välkomna till Frihetsnytt. Mitt namn är Viktor Eriksson och idag ska vi diskutera källkritik och öppenhet för andra åskådningar. Och därför ska vi prata med Tobbe Larsson. Mm. Det finns påståenden som cirkulerar väldigt flitigt nu om att de vaccin som har tagits fram mot covid-19, att de har inget hälsosyfte utan att det är enbart gifter som har tagits fram för att reducera världens befolkning, och som enbart används som ett slags biologiskt vapen. Framtaget av en väldigt, väldigt liten elit som sitter högt upp i toppen och arbetar med detta under flera decenniers tid för att kunna verkställa det här och nu. Vad tänker du om ett sånt påstående? Alltså, det, det kan ju vara sant. Och det kan ju vara det motsatta, inte är sant. Eller så är det någonting däremellan, att det är delvis är sant. Under de åren som jag har varit aktiv i frihetsrörelsen eller som nationalist. Så har jag stött på väldigt mycket konspirationsteorier av olika slag. Och en del utav de här konspirationsteorierna de har varit samma. Helt sanna. Och en del har varit helt falska. Och en del har det funnits korn av sanning i. Och som jag ser det så det viktiga är att man är öppen för att lyssna på Eh, andra åsikter än sina egna. Men sen är det lika viktigt att man inte köper allt med hull och hår utan att man har en förmåga att bedöma riktigheterna i, i det som sägs till en. Mm. Och hur bedömer man alltså sanningshalten i de här påståendena som finns? Kan man, finns det något sätt att ta reda på om det, om det stämmer? Ja, men Ta en sån sak som exempelvis Kennedy-modet. Mm. Jag har skrivit massor av, av böcker om vad som egentligen hände. Mm. Och det finns mycket bakomliggande information som man kan sätta sig in i. Och som man faktiskt kan konstatera att den officiella beskrivningen utav ordet, den stämmer inte. Exempelvis hur kulan förflyttar sig och om det var en eller flera skyttar. Mm. Här kan man själv sätta sig och, och titta på filmer som togs när skotten... Och det är sånt som är officiellt material? Ja, officiellt alltså. material. Sen kan man också titta på rapporter som har skrivits. Så att, så ut. Och så får man göra en egen bedömning. Om vi tar nu exempelvis det här med eh, de här påståendena som du kom med här. Att eh, militären, och jag tror faktiskt att det är amerikansk militär de pratar om. Skulle eh, ligga bakom den här maxvaccinationen. Och att det är någonting som har pla planerats sedan decennier tillbaka. Redan sedan 60-talet. Där myndigheter, amerikanska myndigheter är inblandade, där man har gjort lagändringar och så vidare. Att det här är en planerad militär operation och ingen, hälso, eh, ingen, ingen, ingen hälsokampanj. Det är ett ganska, vad ska man säga, det är ett mycket, mycket radikalt påstående. Men eh, det borde ju finnas då människor, och det finns det ju också. Eh, både läkare, eh, forskare, Människor inom läkemedelsindustrin som har information som stödjer det påståendet. Men det finns också forskningsrapporter och liknande. Så att det man kan göra som individ, det är ju att ta reda på vad det finns för fakta i målet. Det är precis som en rättegång. Man tar reda på vad det finns för saker som talar för och talar emot. Och så får man göra sin egen bedömning. Svenska Bok och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och osensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu. Så det är som man går tillväga alltså för att kunna bedöma vad som skulle kunna vara sant och vad som skulle kunna vara falskt. Ja, en sak som är viktigt att komma ihåg, det är att det finns en mängd olika intressen där ute. Och, och, och Många av dem sprider information som faktiskt inte är sann. För att de vill uppnå ett syfte med det. Och Andra sprider sann information. och Det är ibland väldigt svårt att skilja sann information från falsk information eller halvsann information från sann information. Ibland kanske vi tänker att ja, all information som vi får från myndigheter, den måste ju vara sann. Men det är den absolut inte. Det har visat sig vid ett otal tillfällen i, i historien eh, att myndigheter har ljugit. Så att det, jag säger att det här är någonting som man lär sig med tiden. Att bli bättre och bättre på att göra bedömningar vad som är sant och inte sant. Men om man... Jag, jag tror att det viktiga här som vi kan lära oss utav det är att inte göra som den nuvarande makten gör och har gjort eller den nuvarande medjan som är en del utav makten, har gjort och gör. Det vill säga att vi väljer att inte se en del utav de bevis som läggs fram eller den fakta som finns. Utan bara väljer att se en viss del. Utan att vi är öppna för att ta in allting som talar för och talar emot och allt däremellan. Och sen att vi lär oss göra bra bedömningar. Och framförallt om vi är journalister så är det jätteviktigt. De som kommer med väldigt långtgående så kallade konspirationsteorier, jag använder det begreppet i brist på bättre ord. Så skulle de ju ofta säga, försvara sina ståndpunkter med att om de argument som motbevisar dem. Det är, sånt som, det är falska saker som eliten har planerat för att de vill att du ska tro att det är sant. Hur ställer man sig till sådana påståenden och till sådana tankegångar att en elit är så allsmäktig att den kan styra informationen helt och hållet på det sättet? Jag är helt övertygad om att de som sitter längst upp, det finns människor som har oerhört mycket makt i världen. Oerhört mycket makt, det är svårt för oss att föreställa oss. Men jag tror inte att de har en total makt. Jag tror att de som påstår att Allting som händer är det någon som har planerat. Och det, är, det finns ingenting som händer utan att de har ett finger med i spelet. Jag tror inte på det. Det är min egen tro. Utan jag tror att vi kan påverka. Och De har inte total makt. Hade de to total makt, då hade det sett väldigt annorlunda ut. Än vad det gör idag. Men... Eh, jag, jag tänker så här att... Vissa saker kan få oss att veta om någonting är sant eller falskt. Jag ska ta ett exempel. Eh, om det är så att media väljer att inte bjuda in en forskare som har en ståndpunkt trots att, man har sanningen, att media har sanningen i sina händer. Då är det nog skumt. För att om jag hade varit i mediernas kläder och jag hade en tes som jag visste var sann. Då hade jag naturligtvis bjudit in någon som hade hävdat motsatsen för att dem, motbevisa dem i det offentliga rummet. Då hade alla människor kunnat se. Titta, jag har rätt och han har fel. Att man då inte bjuder in en opponent, så att man kan ta det här inför en öppen ridå och slå sönder alla eventuella anhängare som tror på den andra då, Det tyder ju på att någonting inte stämmer, eller hur? Mm. Ja. Och jag tänker lite så här, varför bjuds inte vaccinkritiker? Varför bjuds inte människor in som har en alternativ syn på den här pandemin och hur den gick, hur den har gått i väga Varför bjuds inte de in? I TV-sofforna. Mm. Jag tycker att ett, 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 ett svar på det skulle kunna vara, mycket pekar på det, att makten har någonting att dölja. Mm. Helt enkelt. Så det skulle du säga är ett av de främsta eller alltså Argumenten för eller bevisen för att om någon har någonting att dölja eller om deras... Nej, det skulle jag inte säga men det är, det är en sak. En annan sak är när människor kommer med en tes och säger att så här ligger det till. De kan hävda exempelvis att ja, jorden är platt eller att ja, det finns ju hur mycket konspirationsteorier som helst. Att vi inte har varit på månen eller att förintelsen inte har existerat. Eller, det, det finns hur mycket som helst. Om, om, om man då börjar ställa frågor, kritiska frågor till personen. och, och man, man möts av um, en person som blir arg, upprörd och, och kanske till och med ja, kommer med massa tillmälen till en. Då är ju det en varningsklocka för att man inte kanske, ja, personen är inte är det helt enkelt. Uh, om en person däremot är beredd på med kritiska frågor så, så, så kommer vi naturligtvis, då, då ökar ju ens tillit till den personen som kommer med påståendet. För vissa av de här konspirationsteorierna är ju falska. Och vissa kanske är samma. Och vilka som är det och vilka som inte är det, det är ju svårt att veta från början. Ta exempelvis det här med att, ja, Kennedy-mordet eller de här tornen i USA som, som flygplanen kör in i. När jag satte mig in i de frågorna då ställde jag mycket frågor till personer som hade mycket kunskap. Och jag bemöttes på ett otroligt bra sätt. Och jag ställde massor av frågor och till slut kände jag att eh, jag var ganska övertygad om att eh, den officiella beskrivningen av vad som hände i de här två tillfällena inte är sann. Och sen fick jag gå vidare och, och gå in lite djupare själv. Så att den här processen att komma fram till vad som är sant och vad som är falskt, eh, den kan ta lång tid. Inte bara att komma fram till det utan också vilka metoder man ska använda för att kunna komma fram till. Man behöver ju olika typer av verktyg. Mm. En annan sak, är om en person försöker övertyga dig, hur de argumenterar eller inte argumenterar. Människor som inte kan argumentera, de kanske man inte har anledning att tro på lika mycket som någon som faktiskt har en vettig argumentationsteknik. Mm. Och om vi går tillbaka till ursprungs ursprungsfrågan här. Och det handlar ju om en till synes helt knasig teori. Det vill säga att en liten elit har för avsikt att eh, minska jordens befolkning. Eller får mer kontroll. Genom att eh, införa vaccin att alla människor ska ta ett vaccination. Att vaccinera sig. Eh, genom att man startar upp en pandemi. Att det finns en plan bakom det här. Så kan okay, ju det synas helt idiotiskt. Det verkar helt... Nej men det kan inte stämma, det är omöjligt. Men jag säger att det är inte alls omöjligt. Låt oss istället titta på vad som finns för fakta. Det finns faktiskt mycket som talar för att mycket av det här kan stämma. Ja, kanske allt. Eller kanske inte allt. Men att titta på de fakta som finns. Mm. Och hur tycker du att det ser ut i rörelsen vad gäller just det här med källkritik och öppenhet för andra perspektiv på olika teorier? Jag, jag tycker tyvärr att det, det är inte så bra som jag önskar att det skulle vara. Jag menar, den här oppositionella rörelsen, frihetsrörelsen, nationella rörelsen, yttrandefrihetsrörelsen. Människor som helt enkelt är kritiska mot den nuvarande makten, mot globalismen kanske och, och vad de vill ge genomföra. De har blivit det många gånger för att man har märkt att media är inte, de är inte objektiva. De är partiska. De väljer att blunda i vissa fall och titta i andra. Det är någonting som vi i alternativmedia måste göra annorlunda. Vi måste vara objektiva. Vi måste låta alla parter komma till tal. Vi får inte skygga för vissa frågor. Menar, tittar man nu exempelvis i alternativmedia så ser man ju, jag nämner inga namn, men det finns stora alternativmediekanaler som helt uppenbarligen är extremt partiska i extremt viktiga frågor. Vi måste ta med all fakta. Vi måste låta oss vara öppna för det. Annars så kommer våra analyser i många fall bli helt felaktiga. Och hur ska man då gå tillväga för att få in det här med öppenhet och källkritik i rörelsen? För nu har du formulerat problemet. Hur går vi tillväga för att åtgärda det? Jag tror att det här vi gör nu, är en bra början. Det vill säga att vi måste prata mycket mer om det här. Man ska ha klart för att de som har makten idag, de betedde sig nog inte så här från början. Utan det här är en process som har pågått under en lång tid. Vi har fått en vänsterrörelse, vi har fått en media, vi har fått ett makthavare som mer och mer har blivit opartiska, eller partiska, som mer och mer har slutat se nyanser, slutat släppa fram alla åsikter. Det här är en process. Och man brukar ju säga det att makt korrumperar. Och om inte vi är på vakt så är sannolikheten stor att vi imorgon, i framtiden alltså, kommer att eh, bete oss på samma sätt som makten gör idag. Fast vi förtrycker någon annan. Alltså det är Bara för att man har liksom sett ett problem så, så innebär inte det att det inte finns en risk för att man själv kommer att eh, bete sig på det sättet som man från början kritiserade. Jag tycker vi kan ta upp ett väldigt, väldigt bra exempel. Och Det är Sverigedemokraterna som jag är djupt kritiska till. De har naturligtvis gjort mycket bra också. Men de har alltså blivit mobbade av makten under många år. Kallade för både det ena och det andra. De har blivit utfrysta och, och har blivit otroligt illa behandlade. Men idag gör de exakt samma sak eh, mot andra. Och De har, liksom, de, de har tagit och, och gjort den här resan och är idag likadana som den, den mobbare som en gång mobbade dem, så har de själva blivit en mobbare. Så, att, så det här är jätteviktigt. Jag menar, när vi sitter och diskuterar vaccinfrågan, pandemifrågan, klimatfrågan, invandringsfrågan och, och, och alla andra frågor som finns där ute. Så, så måste vi, vi måste följa ett tillvägagångssätt som garanterar att vi låter alla åsikter komma till tals. För när vi börjar utesluta någon, då har vi börjat en vandring på ett farligt, farligt spår. Tack så jättemycket för de orden Tobbe. Har du några avslutande ord på det här ämnet som du vill dela med dig av? Jag skulle vilja uppmana alla att gå på eh, den här eh, läkaruppropet som är nu på lördag och söndag. Och, och, och sätta er in i det här med eh, vaccinet och hur det har fungerat. Och den information som de här läkarna och doktorerna har att komma med. Och, och sätta er in i andra synsätt om pandemin och vad som hände där. Att tillåta er själva att, att göra det. Det är fullt möjligt att ni upptäcker någonting som ni kanske inte alls hade kunnat tänka er från början. Men att det finns en öppenhet men samtidigt det finns en förmåga att kritiskt också ifrågasätta på ett konstruktivt sätt. Mm. Ni hörde honom. Tack så jättemycket för den rekommendationen Tobbe. Och jag tackar er så otroligt mycket för att ni har sett på det här programmet och önskar er varmt välkomna åter vid nästa gång. På återseende. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd.